Do you feel like you don't speak enough Swedish? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and Fluency Fast study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account. I'm sorry. Förlåt. Förlåt. Don't worry. Oroa dig inte. Oroa dig inte. It's okay. Det är okej. Det är okej. Please. Snälla. Snälla. Please forgive me. Snälla förlåt mig. Snälla förlåt mig. I really appreciate it. Jag uppskattar det verkligen. Jag uppskattar det verkligen. Thank you. Tack. Tack. You're welcome. Varsågod. Varsågod. Make yourself at home. Känn dig som hemma. Känn dig som hemma. Hello. Hej. Hej. Good morning. God morgon. God morgon. Goodbye. Hej då. Hej då. Long time no see. Det var länge sedan. Det var länge sedan. Good evening. God kväll. God kväll. Sorry to keep you waiting. Förlåt att du fick vänta. Förlåt att du fick vänta. Wait a moment. Ett ögonblick. Ett ögonblick. Hello? Hallå? Hallå? Really? På riktigt. På riktigt. Help. Hjälp. Hjälp. I don't like it. Jag tycker inte om det. Jag tycker inte om det. I like it. Jag tycker om det. Jag tycker om det. Delicious. Utsökt. Utsökt. Awesome. Ballt. Ballt. What is it? Vad är det? Vad är det? Where are you from? Vart kommer du ifrån? Vart kommer du ifrån? How old are you? Hur gammal är du? Hur gammal är du? What's your phone number? Vad har du för telefonnummer? Vad har du för telefonnummer? What time is it? Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? This is for you. Det här är till dig. Det här är till dig. I'm good. Jag mår bra. Jag mår bra. How have you been? Hur har du haft det? Hur har du haft det? How are you? Hur mår du? Hur mår du? Nice to meet you. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas. It's difficult. Det är svårt.
Det är svårt. Once again, please. En gång till, tack. En gång till, tack. I don't understand. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Slower, please. Långsammare tack. Långsammare tack. It takes about 30 minutes by train. Det tar ungefär 30 minuter med tåg. Det tar ungefär 30 minuter med tåg. I want a bottle of water. Jag vill ha en flaska vatten. Jag vill ha en flaska vatten. I live in Los Angeles. Jag bor i Los Angeles. Jag bor i Los Angeles. My vacation starts in 2 weeks. Min semester börjar om 2 veckor. Min semester börjar om 2 veckor. I've changed. Jag har förändrats. Jag har förändrats. I won't do it again. Jag gör inte om det. Jag gör inte om det. This weekend I'm going to the movies. Den här helgen ska jag på bio. Den här helgen ska jag på bio. What are you doing this weekend? Vad ska du göra den här helgen? Vad ska du göra den här helgen? I'll have time next week. Jag har tid nästa vecka. Jag har tid nästa vecka. I'm busy this week. Jag är upptagen den här veckan. Jag är upptagen den här veckan. Ready to start? Redo att börja? Redo att börja? You're handsome. Du är snygg. Du är snygg. Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the word bank, your personal vocabulary collection, where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow, and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools.